Hej Sam. Kina är ett land som har bidragit till att många företag har fått fart på sin tillväxt. Nu tappar landet fart. Kinas myndigheter spår ändå en tillväxt på 6,5-7% i år. Johan Andrén, chef på Handelsbanken i Hongkong, välkommen hit. Tack. Företagen verkar väldigt bekymrade över den här nivån på tillväxten medan landets ledare verkar väldigt nöjda. Hur kommer det sig? Jag tror det beror på naturen eller vad som driver tillväxten idag. Och det är ju då servicesektor och det är tjänstesektor. Och det vet ju vi i Sverige, det är en ganska lokal typ av industri. Det vill säga det kan vara snickare, det kan vara hårfrisör, det kan vara det är sådana saker som är lokala, det vill säga den driver inte extern efterfrågan. Mm. Och jag tror det är det här som gör att Kina är ganska nöjda. De ser det utifrån sitt perspektiv, medan omvärlden ser att den här tillväxttypen, den kommer inte gagna oss på samma sätt. Så internationella storföretag som är på plats i Kina kan inte räkna med samma driv? Nej. Och dessutom ekonomier i regionen, typ i övriga asiatiska länder, de är oroliga. För de ser att den här tillväxttypen, den är inte så hungrig på råvaror. Den behöver inte så mycket import. Vilket då gör att de får nackdel, eller de får inte samma hjälp nu som de fick tidigare med sin tillväxt. Och det här gäller ju Europa och USA också. Mm. Så Kina har nu kommer in i en tillväxtfas eller en tillväxttyp som då är tillräcklig för Kina, men är inte tillräcklig för omvärlden, kan man säga. När du säger tillräckligt för Kina, just 6,5% är en viktig nivå här. Varför? Det är en viktig nivå för man har ett mål, 2020-målet. Vilket de har sagt då att den BNP som man hade 2010, den ska man dubbla år 2020. Och man kan då med en enkel räkneövning komma fram till att då behöver man från och med nu minst 6,5% tillväxt för att uppnå det målet. Mm. Och det är viktigt. Det är ett viktigt mål, precis. I Kina har man såna här målbilder, och det här är en viktig målbild för ledarskapet. Mm. När du pratar om lokala marknader så här, det ställer ju också extra höga krav på att spelplanen är rättvis. Ja. Hur ser det ut? Ja, det här tror jag är en väldigt viktig fråga för utländska, för länder som handlar med Kina. Och det här får ju då en politisk dimension där man så att säga gemensamt, antingen då grupperingar som EU eller WTO eller vad det nu kan vara, ser till att marknaden i Kina förblir rättvis. För det finns ju tendenser till en nationalism i Kina där man försöker stänga ute utländska företag till gagn till kinesiska företag. Och det här är då en väldigt, väldigt viktig fråga framledes här, att man ser till att spelplanen förblir rättvis. Endast då kommer utländska företag kunna dra nytta av den här tillväxten. Är det här någonting som de svenska företag som du har kontakt med, är det någonting som de har märkt av? Ja, det är det ju. Och vi märker väl av det, framförallt handelskamrarna, inte minst europeiska handelskammaren i Kina, där svenska företag är väldigt aktiva. Det här är en väldigt viktig fråga i lobbyverksamhet. Dels gentemot Bryssel, men även gentemot kinesiska motparter. Man talar om att bibehålla en rättvis spelplan i Kina. Mm. För det finns krafter i Kina som vill göra den orättvis till förmån för kinesiska företag. Mm. Av tradition då, kanske mest. Ja. Mm. Service- och konsumtionsdriven ekonomi, det skapar ju nya typer av behov. Mm. Vilka luckor eller öppningar kan det finnas för svenska företag? Öppningar kan ju vara typ utbildning. Det har vi ju ett fint svenskt företag som är stora där, men det kan finnas andra. Alltså att ge utbildning till kinesiska ungdomar och även då omskolning. Kina håller på och styr om ekonomin. Man måste omskola sin arbetskraft till mer högteknologiska eller till andra sysslor. Så att utbildning är en sektor, vård en annan. Miljöteknik kan ju också vara, det handlar om Kinas problem vad gäller miljön, men det finns möjligheter, absolut. Mm. Möjligheter, det låter som ett bra ställe att sluta på. Tack så mycket för att du kom hit, tack, Johan tack. André. Tack.